Zombie apocalypse. Smack. Och vad är det idag? Tisdag. Vad kommer på tisdagar? Jag höll på att säga vårt fraktbolagsresa. Det heter den inte. Och nu står det helt stilla vad det heter. Saxenda. Saxenda-äventyret. Så vad har hänt sen sist? För vi ska ändå... Jag vet inte om ni kollar på viktresan. Men den får vara för sig. Så men vad har då Saxenda-äventyret? Vad har hänt sen sist? Alltså egentligen ingenting. Rent Saxenda-mässigt. Massa nya blåmarken. Jag vet inte, har inte varit försiktig igen kanske. Jag vet inte. Skitsamma, jag sticker på andra ställen. Spelar ingen roll, det är bara blåmarken. Alltså medicinmässigt. Jag är frisk nu. Eller vad man nu säger. Typ. Jag har tränat söndag, måndag, tisdag. Jag börjat på cross-trainern igen. Efter exakt en månads uppehåll. Men jag tycker att den där effekten att man blir mätt, alltså den försvann. Det var liksom nyhetens behag. Jag vet inte. För jag tycker att jag kan käka rätt mycket faktiskt, om jag ska vara ärlig. Jag tycker det liksom. Och jag tyckte att jag vet ju att jag sa det, att det här när det liksom gått upp varje gång i dos och jag har liksom den har fest, så har jag blivit mätt liksom förvånansvärt fort. Nästan typ så fort jag tog en tugga varmt så blev jag mätt direkt. Och det känner jag inte alls. Det känner jag inte alls med en normal mättnad. Och jag pallat att bryta det gottigottet. Förlåt, ursäkta. Jag pallat inte bryta gottigottet, så det har jag inte gjort. Men jag har ätit mindre. Jag har ändå inte gått loss. Faktiskt. Så jag har ätit någon kaka och lite lösgodis här och där. Jag har gett fan i det hela dagarna. Så jag tog hem allt mög i fredags. Och både söndag, måndag, tisdag. Har jag än en gång kommit tillbaka till shakes och bars och frukt och sånt här på dagarna. Och sen middag. Och sen ätit lite gott på kvällen. Jag tänker att om jag kan hålla mig frisk, så är min plan att nästa vecka bryta göttegöttet på vardagarna. Kanske istället försöka ta hem ännu mer frukt och morötter och sånt här. Gärna lite, man kan köpa lite flashiga, det är det som är grejen. Man blir lite snål. Kolla vad dyr frukten är. Men alltså allt gott är jättedyrt också. Så jag har en oöppnad spruta. Och sen har jag en uthämtning till på recept. Så det är liksom, och jag påbörjade den nya i söndags. Så det är ju, det är 5 veckor ungefär. Så inom 5 veckor så vill jag se till att träffa läkaren och så får jag utvärderat. Men det känns liksom inte som att jag vill betala 2,5, 2,6 för medicin som inte ger mer verkan. Men jag ska ta en diskussion med läkaren. Jag har sagt till mig själv, jag är 3 månader, jag tar en diskussion med läkaren. Och sen ser jag annars om det kanske finns någon annan som är lite roligare. Vi får se. Jag håller uppdaterade och det var dagens Saxenda-video. Och kriga på och så rullar vi. Så har vi. Hej.